upplyfta händer inför dina gårdar den här morgonen, Herre. Dricker av allt det goda som du utgjuter över oss och över våra liv, Herre. Tack att du vitaliserar vårt hjärta, att du berör vår själ, att du styrker vår kropp och för gemenskapen mellan bröder och systrar under den här konferensen. Vi tackar och vi lovar dig för ytterligare en dag i dina gårdar. I Jesu mäktiga namn. Allt folket sa amen. Visst är det underbart med konferens? En av de många underbara sakerna vi är med om under den här veckan, det är att vi får återse gamla vänner och vi får hitta nya vänner. Och den här förmiddagens talare är vad vi nu betraktar som en gammal vän. Han har varit hos oss många gånger och är enormt uppskattad av oss alla. Det är Mark Connor med hans fru Nicole som är pastorspar i City Life Church i Melbourne i Australien. Och har varit i sådan välsignelse i sin undervisning, inte minst om församlingen och ledarskap. Pastor Mark and Nicole, we want to welcome you here to our church again. Welcome home to Word of Life Church in Sweden. And especially welcome to you, Nicole, being with us for the very first time. We are so happy to have you, and we can't wait to hear the word that God has placed in your heart for us today. So låt oss ge Pastor Mark ytterligare en stor applåd. Please welcome. Thank you. Thank you very much. Tack så mycket. You may be seated. Varsågod och sitt ner. It's such a privilege and an honor to be here at the Europe Conference again. Det är ett sånt privilegium och en sån ära att få vara här på Europakonferensen igen. And so thank you for your warm welcome and hospitality. Så tack för ert varma välkomnande och er gästfrihet. Having a good week? Har ni haft en bra vecka? Yeah. It's been really good to hear what God's been saying and doing through the speakers and through the work of the Holy Spirit. Det har varit underbart att höra vad Gud har sagt och gjort genom talarna och genom den helige ande. And it's great to have my wonderful and only wife Nicole with me on this trip. Och det är härligt att ha min underbara min enda fru Nicole med mig här på resan. We arrived about midnight on Wednesday night, so I'm just getting into the time zone. Vi landade på midnatt på onsdag, så jag håller precis på att anpassa mig till tidszonen. I took a half a sleeping tablet last night and I think I'm still a little bit under the influence of that, so just waking up a little. Jag tog en halv insomningstablett under natten, så jag tror fortfarande jag är under influensen av det, så jag håller på att vakna upp just nu. So looking forward to sharing with you today. Jag ser fram emot att få dela med er. How about we pray? Vi låt oss be. Father, thank you for this great gathering. Herre, tack för den här underbara samförsamlingen. Thank you for the promise that when two or three get together in your name, you are there. Tack för att du har lovat att när två eller tre är församlade i ditt namn så är du där. And so today we pray that through the teaching this morning you would speak to every person. Så vi ber att du genom den här undervisningen den här morgonen ska tala till människorna här. I don't know everyone here and what's happening in their life, but you do. Jag känner inte alla, jag vet inte vad som händer i allas liv, men du gör det. And so I thank you for the Holy Spirit that can take this one message and apply it in hundreds of different ways. Så jag tackar dig för den helige ande som kan ta ett budskap och applicera det på hundratals olika sätt. Speak to us today. Tala till oss idag. Touch our hearts. Rör vid våra hjärtan. Change our lives. Förvandla våra liv. In Jesus' name. I Jesu namn. And everyone who's awake said amen. Och alla som är vakna sa amen. Come on, give Jesus a big clap this morning. Ge Jesus en stor applåd den här morgonen. Amen. Amen. You know, I think when we summarize the Christian life, it's really about loving God and loving people. Jag tror att när vi sammanfattar det kristna livet så handlar det verkligen om att älska Gud och älska andra människor. Loving God, connecting with him, relating to him. Att älska Gud, att koppla samman med honom och relatera till honom. And then loving the people in our world, our family, our church and those out in our community. Och sen älska de människorna, våran familj, våran kyrka och de ute i samhället. And so I want to talk about those two things for a few minutes this morning. Så jag vill tala om de två sakerna några minuter här på morgonen. First of all, how do we relate? How do we connect to God? Först av allt, hur relaterar vi och kopplar vi samman med Gud? We're going to read a well-known Bible verse in John chapter 15 if you've got your Bible. Vi kommer att läsa en välkänd bibelvers från Johannes 15 om ni har era biblar med er. This is near the end of Jesus' time on earth.
Det här är på slutet av Jesu tid på jorden. And he's speaking to his disciples. Och han talar till sina lärjungar. He's about to go to the cross, accomplish the work of redemption and return to heaven. Han är på väg att gå till korset och avsluta försoningsverket och återvända till himlen. And so he gives them some very important instructions in these final words. Så han ger dem några väldigt viktiga instruktioner i sina sista ord här. In John 15 he uses a metaphor. I Johannes 15 så använder han en metafor. Jesus loved to look around him and draw principles from parts of the culture that they lived in. Jesus älskade att se runt omkring och dra principer utifrån kulturen som de bodde i. There were a lot of vineyards in the country of Palestine in the first century. Och det fanns många vingårdar i Palestina under det första och andra århundradet. And so he starts bringing some analogies from a vine and the branches. Så han börjar dra analogier från grenarna och vinträden. In verse 5 he says, I am the vine, you are the branches. I vers 5 så säger han, jag är vinstocken, ni är grenarna. If you remain in me, om ni förblir i mig, and I in you, och jag i er, you will bear much fruit. Bär ni rik frukt. But apart from me, förutan mig, you can do nothing. Kan ni ingenting göra? Maybe Jesus had seen a vine with some branches who'd been cut off and they'd started to shrivel and die and there was no fruit on them. Jesus kanske hade sett några grenar från vinträdet som hade blivit avhuggna och låg där och höll på att dö och det fanns inget liv på dem. So Jesus said to them, if you are not connected, if you're not relating to me, then in the same way you're not going to have fruit in your lives. Så Jesus sa att om ni inte relaterar till mig och kopplar till mig så kommer ni på samma sätt inte ha några frukt i era liv. But if you can be connected, if you can abide, if you can remain in me, then you'll be very fruitful. Men om ni kopplar, om ni relaterar till och förblir i mig, då kommer ni att ha liv och vara fruktsamma. He leaves his disciples to think about how they would do that. Och han lämnar lärjungarna så att de får tänka på hur de skulle göra det. But he challenges them to live a life in continual relationship with him. Men han utmanar dem att leva ett liv i pågående relation med honom. And so let's reflect on this for a few minutes. Så låt oss reflektera över det här. How do you connect with Jesus continually? Hur har du en pågående relation och kontakt med Jesus? What does it look like to abide in Christ, to remain in him so his life is flowing through us? Hur förblir man i Kristus och hur man är kvar i honom så att hans liv får flöda genom oss? Lots of people have different opinions about how you can abide in Christ. Många människor har olika åsikter om hur du förblir i Kristus. Some people say if you want to be close to God, you need to get up really early in the morning. En del människor säger att om du ska förbli i Kristus så måste du kliva upp väldigt tidigt på morgonen. And their favorite Bible verse is, early in the morning I will rise up and seek you. Och deras favoritbibelvers är att tidigt om morgonen stiga upp och söka dig. I was going to say people like this like to get up before the sunrise, but that's pretty hard here in Sweden, I know, at this time of the year. Jag tänkte säga att sådana människor de vill gå upp före soluppgången, men jag vet att den här tiden på året så är det väldigt svårt i Sverige. Other people say no, I don't do mornings. Och andra människor säger nej, men jag går inte upp på morgonen. If God wanted me to see the sunrise, he would have scheduled it a little later in the day. Om Gud ville att jag skulle se soluppgången så hade han lagt den lite senare under dagen. Some people say now you say I need to stay up really late at night. En del säger nej, jag måste stanna uppe väldigt sent på kvällen. And their favorite scripture is at midnight I will rise and sing praise to the Lord. Och deras favoritbibelord är att vid midnatt så ska jag stiga upp och sjunga pris till Herren. And some say morning, some say night. En del säger morgon, en del säger kväll. Other people say you need to memorize lots of scriptures. That's the way to connect with God. Andra säger att du måste memorera många bibelverser. Det är sättet att koppla med Gud. Other people say you need to fast a lot of food. Och en del säger att du måste fasta från mat. Others say you need to speak in tongues for an hour every day. Och andra säger du måste tala i tungor en timme varje dag. Everyone has a different opinion about how you keep connected to God. Alla har olika åsikter om hur du håller dig kopplad med Gud. And what works for us, it's easy to project onto other people that that's what should work for them. Och det är lätt för oss att ta det som funkar för oss och projicera det på andra människor att tro att det ska funka för dem. And what happens is we might try some of those things, and if it doesn't quite work for us, then we think that being close to God is only for a few people. Och så kanske vi tar de här sakerna. Om det inte funkar för oss så tänker vi att det här att vara nära Gud, det är bara för en del få människor. I'd like to suggest today that the way you connect most closely with God is unique.
Jag skulle vilja föreslå idag att det sätt som du håller dig nära Gud för dig är unikt. See, all of us are different today. Du förstår, alla här är olika idag. We look different. Vi ser olika ut. We have different fingerprints. Vi har olika fingeravtryck. We have different personalities. Vi har olika personligheter. Some of us are extroverts. En del av er är extroverta. Some of us are introverts. Och några av oss är introverta. We have different spiritual gifts. Och vi har olika andliga gåvor. We have different ways of communicating love. Vi har olika sätt som vi kommunicerar kärlek. Some of us like to use words to communicate our love. En del av oss tycker om att använda ord för att kommunicera kärlek. Others of us like to serve and communicate love through serving people. Andra av oss tycker om att tjäna och kommunicera kärlek genom att tjäna människor. Others of us like to express our love physically. We love to hug people and touch them. Andra av oss tycker om att kommunicera kärlek fysiskt och krama människor och röra vid dem. I never forget visiting Moscow and meeting all the Russian men that look like big bears. Och jag kommer ihåg när jag besökte Moskva och mötte de männen som ser ut som björnar. And they love to hug you. Och de älskar att krama dig. Like a long lost brother. Som en förlorad gammal vän. Some of us like to buy gifts. That's how we communicate love. Och en del av oss tycker om att köpa gåvor, det är så vi kommunicerar kärlek. And so we all communicate love a little bit differently. Så vi kommunicerar kärlek på lite olika sätt. And if we don't understand this out, this can cause some lack of feeling loved in relationships, including a marriage. Och om vi brister i det här så kan det få oss att känna oss oälskade i relationer, inklusive äktenskapet. Imagine a husband and wife, and the husband, his love language is serving. Tänk en man och en hustru, och mannens kärleksspråk är att tjäna. He's always doing jobs around the house and fixing things. Han arbetar alltid runt huset och han håller på att fixa saker. And maybe the wife's love language is words. Och frus kärleksspråk kanske är ord. She likes to hear I love you. Hon älskar att höra att jag älskar dig. And so he's doing all the jobs but she's not feeling loved. Så han gör massa arbete men hon känner sig inte älskad. They come to the pastor for marriage counseling. Och de kommer till en pastor för kalla vård. And she says you don't love me. Och hon säger du älskar inte mig. And he goes but I'm doing all these things for you. Och han säger men jag gör allt det här för dig. And she says but you never tell me you love me. Och hon säger men du säger ju aldrig att du älskar mig. And he goes I told you I love you 20 years ago. If it changes, I'll let you know. Och han säger att jag sa för 20 år sedan att jag älskar dig. Om det förändras, så ska jag låta dig veta. How many know that's not going to work? Hur många av er vet att det inte funkar? And so what I'm saying is we're all different. Så det jag säger är att vi är alla olika. Could it be possible that the way you connect with God may be different than the person sitting next to you? Är det möjligt att det sätt som du kopplar med Gud på är annorlunda än den som sitter bredvid dig? And so I want to take you through a little bit of a process today to think about when do you feel closest to God? Så jag vill ta dig i en process och undersöka när tycker du att du är närmast Gud? When do you feel his presence the most? När känner du hans närvaro som mest? When do you sense him being near? När känner du att han är nära? I'm going to share a variety of ways that could happen. Jag ska dela olika sätt som det kan ske på. And as I go through them, I want you to listen and ask, is that me? Och när vi går igenom dem så vill jag att du lyssnar och frågar, är det jag? And let's discover some ways that we can connect with God more intimately and effectively. Och låt oss upptäcka olika sätt som vi kan koppla med Gud mer effektivt och intimt. As we look through history, one of the first ways that people connect with God is what we could call a contemplative style. Och när vi ser genom historien så är en av de första sätten som vi kan se människor koppla med Gud på det kontemplativa sättet. Let me describe it to you. Låt mig beskriva det för dig. Those who feel closest to God in this style enjoy being alone. De som upplever sig närmast Gud på det här sättet, de tycker om att vara ensamma. They enjoy solitude. De tycker om avskildhet. They enjoy quietness. De tycker om tystnad. They enjoy reflecting. De tycker om att reflektera. And meditating. Och meditera. People with this style like to get out of town and out in the countryside. Människor på det här sättet, de tycker om att komma ut ur stan och ut på landet. They love walking in the forest. De tycker om att gå i skogen. Or climbing a mountain. Eller klättra upp på bergen. Or watching a sunset. Eller titta på en solnedgång. And when they're doing activities like this, it's like God is really, really close to them. Och när de gör såna här saker, så är det som att Gud är väldigt, väldigt nära dem. If you don't have this style, then people like this can feel like their head is up in the clouds all the time. Och om du inte har det här sättet, så kan du känna att de här människorna, de är uppe bland molnen någonstans. It's like they're marching to a different drum beat. Det är som att de går efter en annorlunda trumslag. They're a bit out of sync with everybody else. De är lite osynkade med alla andra.
känsla. These are deeply sensitive people. Det här är väldigt känsliga människor. Some of the great writers and authors and composers have been contemplative people. Många av tänkare och författare har varit kontemplativa människor. And so I wonder if that's you today. Så jag funderar på om det är du ikväll. Some of you, as I was describing that, you're going, yes, yes, that's me. Och några av er när jag beskriver det, ni bara, ja, det är jag. Others of you are going, no, that's not me. Och andra, ni känner bara, nej, det är inte jag. It's just one way. Det är bara på ett sätt of connecting with God. Som du kan koppla med Gud på. Number two. A second way of connecting with God is what we could call an intellectual style. Det är ett annat sätt som vi kan koppla med Gud på, det intellektuella sättet. People with this style need their mind challenged. Människor som har det här sättet, de behöver bli utmanade i sitt sinne. They love the scripture that says, "Love the Lord your God with all of your mind." De älskar bibelställen som säger, "Älska Gud av hela ditt sinne." And so, when their mind is challenged, when the Word of God comes alive, something happens for them. Så när de får undervisning och när deras sinne och deras intellekt utmanas, så kommer det bli levande för dem. They need mentally stimulating material for them to sense a nearness with God. De behöver mental stimulans för att känna intimitet med Gud. And so, if they're listening to a sermon that has lots of stories and maybe some jokes and humor, they're going, where's the meat? Så när de hör ett predikan med skämt och humor, och då undrar de, vart är den fasta födan? They're looking for some substance. De letar efter substans. They're looking for some theology. De letar efter teologi. Something that they can really get their head around. Någonting som de verkligen kan arbeta runt. Romans 12:1, Paul said, "Be transformed by the renewing of your mind." Romarbrevet 12:1 säger, låt ditt sinne förnyas. Not the removal of your mind, the renewing of your mind. Inte borttagandet av sinnet, utan förnyelsen. Think of Martin Luther. Tänk på Martin Luther. He's reading the book of Romans. Han läser Romarbrevet. And he's reading a scripture he'd read many times. Och han läser ett skriftställe som han har läst många gånger. The just will live by faith. Den rättfärdige ska leva av tro. And those words leapt off the page. Och de orden, de står ut från sidan. Into his mind. Och de hoppar in i hans sinne. And his spirit came alive. Och hans ande blev levande. I don't have to do penance. Jag behöver inte göra bot. I don't have to do all these works. Jag behöver inte göra alla de här gärningarna. Right before God through simple faith and trust. Jag är rättfärdig inför Gud genom tro och förlitan. His mind was touched by the Spirit of God. Hans sinne blev berört av Gud. And a reformation began in his life that literally changed the face of the Christian church. Och en reformation började på hans sida som bokstavligt talat förändrade det kristenheten. We can think of apologists like Ravi Zacharias or C.S. Lewis or Francis Schaeffer. Vi kan tänka på försvarare av tron som Francis Schaeffer, som Zacharias, som Schaeffer. These people feel closest to God when God is touching them through their mind. Och de känner sig som närmast Gud när Gud får röra vid deras sinne. Maybe that's you today. Och det kanske är du ikväll. Or maybe you're going, no, that's not me. Eller så tänker du, nej, det är inte jag. Number three. A third way of connecting with God, of abiding in Christ. Ett tredje sätt att förbli och vara med Gud. Is what we could call a serving style. Är vad vi kan kalla en tjänande sätt. People with this style feel closest to God when they're using their gifts. Människor på det här sättet känner sig som närmast Gud när de får använda sina gåvor. As they use their gifts to serve others and to make the world a better place, they feel God's presence more than at any other time. När de får använda sina gåvor och tjäna Gud och hjälpa människor, så känner de sig närmare Gud än något annat tillfälle. There was an Olympic runner named Eric Liddell. Det fanns en olympisk sprinter som hette Eric Liddell. You may have seen the movie Chariots of Fire. Du kanske har sett filmen Chariots of Fire. And in that movie he says, "When I run," och i den filmen så säger han att när jag springer, "I feel God's pleasure." Så känner jag Guds. See, he was a runner. Så han var en springare. And he could run fast. Han kunde springa fort. And what he's saying is, when I'm doing what I was created to do, God is present like at no other time. Och han säger att när jag gör det som jag var skapad att göra, så är Gud närvarande på ett sätt som aldrig annars. And so many people, through leading and serving and changing the world, it's as they're doing things for God,
God feels especially near. Och andra människor när de leder, när de gör saker för Gud, så känner de på ett särskilt sätt att Gud är nära dem. Many of you would have heard of Mother Teresa. Om ni kanske har hört om Moder Teresa. She worked to help the poor and the needy in our world. Hon arbetade och hjälpte de fattiga och de behövande i våran värld. Eventually she became very famous. Och så småningom blev hon väldigt känd. And she traveled the world. Hon reste över världen. She spoke to thousands of people. Hon talade till tusentals she människor. She won many awards. Och hon vann många utmärkelser. Near the end of her life she said this. Och mot slutet av sitt liv så sa hon det här. When I'm holding a dying child on the streets of Calcutta. När jag håller ett döende barn på Calcuttas gator. I feel most alive in Christ. Så känner jag mig som mest levande i Kristus. What an amazing statement. Vilket fantastiskt påstående. Preaching. Hon predikar. Awards. Belöningar. Prestige. Prestige, fame, att vara känd. But when she was using her gifts to minister to a person, she says, "I feel alive in Christ." Men när hon använde sina gåvor för att betjäna människor, så kände hon sig levande i Kristus. And so, for many people, as they serve, as they use their gifts, that's when they feel most connected to God. Så människor när de betjänar och när de hjälper människor, så känner de sig kopplade med Gud. Many people with leadership gifts can just thrive on. On the work of the ministry. Och människor med ledaregenskaper, de kan bara trivas i arbetet i tjänsten. And if you don't have this gift, you can look at other people and think they're pretty crazy. Om du inte har den här gåvan, så kan du titta på andra människor och tänka att de är ganska tokiga. Kingdom maniacs. De har gudsrika galningar. George Whitefield is well known to have said it's better to burn out than to rust out. George Whitefield, han har sagt att det är bättre att brinna ut än att rosta bort. Of course, the flip side of that story is he died at age 55. Baksidan på den berättelsen är att han dog när han var 55. Where John Wesley lived much longer. Medan John Wesley levde mycket längre. But many people with this gift just go. They have incredible capacity to serve God. Och många människor så här, de bara går och de har en fantastisk kapacitet att tjäna Gud. And when they're serving God, they're praying more, their faith is being stretched, they feel alive in Christ. Och när de tjänar Gud så ber de mer och deras tro sträcker sig ut och de känner sig levande i Kristus. Maybe that's your style. Och det kanske är ditt sätt. Style. Jag tänkte så. Everyone doing okay this morning? Är det okej med alla här imorgon? I was going to ask if you are understanding my accent, but Samuel's doing really well, so you're understanding him. Jag tänkte jag skulle fråga om ni förstår min accent, men Samuel gör det riktigt bra, så ni förstår honom. Number four. It is what we could call a relational style. Det är vad vi kan kalla det relationsbaserade sättet. People with this style say being alone is not as good as being with other people. Människor på det här sättet, de säger att vara ensam är inte lika bra som att vara med andra människor. To pray alone is okay, but to get with other people and pray, they feel energized. Att be själv är bra, men när de är med andra människor och ber så känner de sig upplivade. To study the Bible by yourself. Att studera Bibeln själv. It's okay, but to get with a small group and study together, wow, that's really good. Det är okej, men att vara tillsammans och studera en grupp, wow, det är riktigt bra. To serve by yourself is one thing, but to serve with a team is much better. Att tjäna på ensam, det är bra, men att tjäna ett team, det är mycket bättre. People with this style find that doing life in community helps them sense God's presence more than at any other time. De här människorna känner att tjäna Gud i församlingen, det får dem att känna mycket närmare Gud än på något andra sätt. If this is your style, your favorite scripture is when two or three. Om det här är ditt sätt, så är ditt favoritbibelställe att när två eller tre get together in my name. Är församlade i mitt namn. God shows up. Då kommer Gud. There's something about the communal aspect of connecting with God. Det är någonting av det här att koppla med Gud i samvaro. Maybe that's your style. Och det kanske är ditt sätt. Maybe that's the way God has wired or created you to abide in Christ. Det kanske är på det sättet som Gud har format och skapat dig att tjäna Kristus. Number five. Number five is what we could call a charismatic style. Nummer fem är vad vi kan kalla ett karismatiskt sätt. People with this style feel closest to God when there's some tangible activity of the Holy Spirit. De här människorna känner sig närmast Gud när det finns ett påtagligt arbete av den helige ande. Maybe there's a prophecy. Det kanske är en profetia. Or they have a bit of a vision or a dream that God speaks to them. Eller de kanske har en vision eller dröm som Gud talar till dem om. Or maybe it's a worship time when we're singing to God. Eller det kanske är stunden när vi tillber och sjunger till Gud. People with this style, if you go to church and it's too fast songs, too slow songs, a sermon, close the prayer and go
home, it's like, where was God today? Och för dem om mötet är så här att det är två snabba, två långsamma, det är predikan och så är en avslutande sång, då undrar de, vart var Gud det här mötet idag? But if something spontaneous happened. Men om någonting spontant händer. And the worship went on and the preacher didn't get to preach. Och lovsången fortsatte och predikanten fick inte predika. We had a long ministry time. Eller vi hade ett långt stund av betjänande. God showed up today. Gud kom idag. Charismatic style are looking for that activity, that sense that God's doing something, and what's it going to be? Det karismatiska sättet, de letar efter vad Gud gör och de känner och undrar vad ska det här bli. People like this are really touched by atmosphere. Människor som gillar det här sättet, de blir berörda av atmosfären. And the mood of the environment or the meeting. Och känslan i mötet eller i atmosfären. Maybe you've got more of a charismatic style of connecting with God. Du kanske har ett mer karismatiskt sätt att koppla. Now this is not an exhaustive list. These are just 5 different ways throughout all of history that people have connected to God. Det här är inte en fullständig lista utan det är några exempel på hur människor genom historien har kopplat samman med Gud. Which is the right way? Vilket sätt är det rätta? Your way, of course. Ditt sätt naturligtvis. Okay, let's apply this to our lives now. Okay, låt oss applicera det på våra liv nu. I'll give you a little exercise. Jag ska ge er en liten övning. So what are we saying? Så vad säger vi? Jesus says to us as his disciples, keep connected to me. Jesus säger till oss som sina lärjungar, håll er kopplade med mig. Abide, remain, stay close to me. Förbli, var kvar, stanna nära mig. What we're saying today is maybe we all do that a little bit differently. Och vad vi säger idag är att vi kanske gör det på lite olika sätt. So here's your first assignment. Så här är ett första uppdrag. Identify your primary abiding style. Identifiera ditt primära sätt att förbli. Don't pick the one you'd like to have. Ta inte det som du skulle vilja ha. Don't pick the one that you think you should have. Ta inte det som du tror att du borde ha. Be honest. Var ärlig. Look back through your life. Se tillbaka genom your ditt liv. Experience with God. Dina upplevelser med Gud. And say which one is most like me. Och se vilket sätt är mest likt mig. Okay, first assignment. Okay, det är första uppdraget. Let me do a little bit of a show of hands here today, just to see who's here. How many would say you're more of a contemplative person? Just raise your hand up if you're more of a contemplative. Om du är mer en kontemplativ person, lyft din hand. Wow. Just be a little quieter around these people. Ja, var lite tystare runt de här människorna. Just give them a little bit of space. Ge dem lite mer utrymme. A lot of contemplatives. Det är många kontemplativa. How many would say I am more the intellectual style? Hur många skulle säga att du är mer den intellektuella stilen? Okay, lots of hands. Ja, det är många händer. If you have a theological question today, ask these people. Om du har en teologisk fråga idag, fråga de här människorna. If you want to know why does a good God allow suffering in the world, they know. Om du undrar varför Gud tillåter lidande i världen, så vet de här det. Bring them your questions today. Kom med dina frågor idag. Okay, how many would say I'm more the serving style? Hur många skulle säga att jag är mer den betjänande sättet? When I'm using my gifts, that's when I feel closest to God. När jag använder mina gåvor så känner jag mig nära Gud. If you need a volunteer today? Om du behöver en volontär idag? Looking for someone to help your ministry? Någon som kan hjälpa dig i tjänsten? The hands just went down very quickly actually. Så jag kände den ner väldigt snabbt helt plötsligt. Okay, how many would say you're more the relational style? Okay, hur många skulle säga att du är mer den relationsbaserade stilen? Being with other people. Att vara med andra människor. Okay? Okay. Numbers of people. Det är ett antal människor. Give these people a hug a little later in the morning. Ge de här människorna en kram lite senare på förmiddagen. Good to see you. How many would say yours is more the charismatic style? Hur många skulle säga att du är mer den karismatiska stilen? Worship, Holy Spirit. Hey, someone's jumping up. Någon hoppar upp. Some of you just felt the anointing right there. Några av er kände smörjelsen just där, precis där. That was the moment. Det var tillfället. Hey, honestly, if you're feeling sick today, get one of these people to pray for you. Ärligt, om du känner dig sjuk idag, få någon av dem här att be för dig. But you know, it's how many had all 5 in perfect harmony today? Hur många av er hade alla 5 i perfekt harmoni idag? Right. How many don't have a hand? Hur många har inte en hand? Okay. But you know, it was amazing.
Men vet we're all different. Men det var fantastiskt. Vi är alla olika. We had people from every one of those groups. Vi hade människor från alla de grupperna. And so the first thing is to say, God, how have you uniquely created me? Så det första vi måste säga det är hur Gud unikt har skapat oss. Identify the times when you feel most connected to God. Och identifiera de stunder som du känner dig mest kopplad till Gud. Number two. The second step is arrange your life around that reality. Att organisera ditt liv runt den här verkligheten. If you are a contemplative person, then don't fill up your schedule with meetings. Om du är en kontemplativ person, fyll inte ditt schema med möten. Other than this week, of course. Förutom den här veckan naturligtvis. If you're a contemplative person, you need time to get away from the crowd. Om du är en kontemplativ människa så behöver du tid att komma bort ifrån skarorna. You need time to take that drive in the country. Du behöver tid att få köra ut på landet. You need space in your day to reflect and to contemplate. Du behöver tid under din dag för att reflektera och kontemplera. Lean into that. Arrange your life so you've got ample opportunity to have those moments of contemplation. Gå dit i ditt liv och se till att du får tillräckligt med tid att ha de här kontemplativa stunderna. If you're the intellectual style, then arrange your life around that. Om du är den intellektuella sättet, organisera ditt liv runt det. Go to the expo and buy every book available today. Gå till bokaffären och köp varje bok som tillgänglig. Get into Bible college, join every Bible study program. Feed into that particular style. Gå bibelskola, gå in i bibelstudiegrupper och mata dig med på det här sättet. If yours is the serving style, then don't sit on the sidelines. Get involved, use your gifts, serve the work of God. Om du är det betjänande sättet, sitt inte vid sidan utan gå in och se till att du blir aktiv att betjäna. If yours is the relational style, join 5 small groups in your church. Om du är det relationsbaserade sättet, gå med 5 små grupper i din församling. It's okay. Det är okej. Get around people. Var runt människor. If yours is the charismatic style, om ditt sätt är det karismatiska sättet. Get at every prayer meeting. Gå på varje bönemöte. Get a worship CD in your car, your kitchen, your bathroom, everywhere. Skaffa en lovsång-CD i bilen, i badrummet, i köket, överallt. Arrange your life around the way God has wired you to connect. Att organisera ditt liv på det sätt runt det som sättet som Gud har skapat dig för att koppla med honom. So that you have ample opportunity to feel close to God. Så att du har tillräckligt med möjligheter att känna dig nära Gud. Number 3. Accept other people who are different than you. Acceptera andra människor som är annorlunda jämfört med dig. I think I heard an amen over here somewhere. Jag tror jag hörde ett amen någonstans här borta. How many know different is not wrong? Hur många vet att annorlunda är inte fel? Yeah. And so some of you are married to someone who's very who's very different than you. En del av er är gifta med någon som är väldigt annorlunda jämfört med dig. Don't try to force your style on them. Försök inte påtvinga ditt sätt på dem. Give them permission to be who they are in Christ. Ge dem tillåtelse att vara de som de är i Kristus. In your family, in your small group, know who you are, but release others to connect to God in their way. I din familj och i dina små grupper, var den du är, men gör också andra fria att koppla på sitt sätt. Number 4. And some of you will be very glad I say this next point. Och några av er kommer vara väldigt glada att jag säger den här nästa punkten. Learn other ways of connecting with God. Lär dig andra sätt att koppla med Gud på. See, every one of these styles pushed to an extreme has a weakness. Alla de här stilarna som de går mot en extrem och de har en svaghet. Contemplatives who only contemplate end up in monasteries. Kontemplativa människor som bara kontemplerar, de hamnar på kloster. You with me? Är du med mig? Contemplation is good. Kontemplation är bra. But if that's all we do, we can kind of withdraw from the world and end up just living life by ourselves. Men om det är det enda vi gör så kan det bli så att vi drar oss bort ifrån världen och hamnar helt på vår egen hand. Contemplatives need to learn to do life in community.
De kontemplativa människor behöver lära sig att leva i ett sammanhang. They need to learn to serve. De behöver lära sig att tjäna. And balance with the other styles. Och balansera upp med de andra stilarna. Intellectual people. Intellektuella människor. Taken to an extreme. Om de går till extremen. Can start to believe that you can figure out everything in your mind. Kan börja tro att du kan tänka ut allting i ditt sinne. How many know there's some parts of God that we never fully understand in our mind? Hur många vet att det finns sidor av Gud som vi aldrig någonsin kan förstå fullt ut med våra sinnen? And so intellectuals need to learn that part of our journey with God is to have faith, to trust him even when we don't understand. Så intellektuella behöver väl förstå, lära sig att det finns stunder när vi måste tro på Gud även när vi inte förstår. Serving people, taken to the extreme, you end up like a Martha who's busy serving Jesus but so stressed, so anxious. Men en del som är tjänande, de blir som Marta, så de är bara tjänare och de är så stressade och upptagna så de blir oroliga. How many know Marthas need to learn to be Marys at times? Hur många vet att Marta behöver lära sig att bli Marior ibland? Sometimes we're so busy serving the Lord of the work that we miss, sorry, sometimes we're doing the work of the Lord, we miss the Lord of the work. Ibland så är vi så upptagna med arbetet att vi av Herrens arbete att vi missar arbetet som eller Herren som vi arbetar för. There is a time to serve but there's also a time to sit. Det finns en tid för betjänande men det finns också en tid att sitta. And to be still. Och att vara stilla. And serving people need to learn to contemplate and develop these other styles. Och tjänande människor behöver lära sig att kontemplera och de andra stilarna. The relational style is great. Den relationsbaserade stilen är fantastisk. But we can become overdependent on other people. Men vi kan bli överberoende av andra människor. The charismatic style is really good too. Den karismatiska stilen är också väldigt but bra. But again, the charismatic style. How many know that the church at Corinth was very charismatic? Hur många vet att kyrkan i Korinth var väldigt karismatisk? But if you're living your life only on feelings, there'll be some mornings when you get up and you don't feel God's presence. Men om du bara lever utifrån dina känslor så kommer det finnas morgnar när du vaknar och du känner inte Guds närvaro. We have to learn to live our life by truth. The truth is God is with me whether I feel him or not. Vi måste lära oss att leva efter sanningen och sanningen är att Gud är med mig oavsett om jag känner honom eller inte. And so yes, know your style. Så att jag känner din stil. Lean into it, arrange your life around it. Gå in i det och arrangera ditt liv runt det. But learn to develop other styles of connecting with God. Men lär dig också att utveckla andra sätt att koppla samman med Gud. How many know Jesus did all five of these in perfect balance? Hur många vet att Jesus använde sig av alla de här fem på ett perfekt sätt? Did you know Jesus was a contemplative? Visste du att Jesus var kontemplativ? We kind of skip over these verses in the Bible, but often it'll say Jesus dismissed the crowd. Vi hoppar ofta över de här ställena i Bibeln, men det säger att Jesus lät folket gå hem. And he went off into a mountainside place by himself to pray. Och han gick upp på berget för att vara ensam och be. Jesus knew what it was to contemplate, to reflect, to connect, to get perspective on his life. Jesus visste vad det var att kontemplera och reflektera och få nya perspektiv. Jesus was an intellectual. He was the word become human. He was full of the word. Jesus var intellektuell. Han var ordet som blev människa. Han var full av ordet. Jesus loved to serve. He could take a towel and he could wash people's feet. He could pray for the sick till the early hours of the morning. Jesus knew what it was to serve. Jesus älskade att tjäna. Han kunde ta en handduk och tvätta människors fötter. Han kunde betjäna dem sent på kvällen. Jesus visste vad det var att betjäna. And Jesus was relational. He did life in community. He called 12 people to be with him. Och Jesus var relationsbaserad. Han levde i ett sammanhang. Han hade 12 människor som han kallade att vara med honom. And charismatic. How many know Jesus was full of the Holy Spirit? Och karismatisk. Hur många vet att Jesus var full av den helige ande? And so Jesus modeled all five of these ways of connecting with his heavenly father. Så Jesus exemplifierar de här fem olika sätten att koppla samman med Gud. One other thought. En annan tanke. For those of us who are pastors, we need to think about how do we create an environment where all five of these styles are encouraged. Och som pastor så behöver vi fundera på hur skapar vi en miljö där alla fem sätten är uppmuntrade. What happens if the church has a pastor who's only a contemplative? Vad händer om församlingen har en pastor som bara är kontemplativ? No one ever turns up to church. Ingen kommer någonsin till kyrkan. If the pastor's an intellectual, how many know every meeting will have handout notes with fill in the blanks? Hur många vet att om pastorn är intellektuell så kommer det vara studeringspapper med olika fyll i de tomma raderna?
Everything will be teaching. Allt kommer att vara undervisning. If the pastor has a serving style, om pastorn har ett betjänande sätt, the church will be changing the world, but may have the potential to burn out and lose the relational connection. Så kanske församlingen förändrar världen, men det finns en risk att den brinner ut och förlorar det relationsbaserade. If the church has a relational style, there'll be lots of food and fun and food and fun and food. Om församlingen är relationsbaserad så blir det mycket mat och roligt och mat och roligt. If the pastor only has a charismatic style, it'll be clear the chairs and pray for everybody every meeting. Om pastorn är karismatisk så kommer det vara att gå ut från stolarna och be för varandra möte. Now they're all good. Och det, alla är bra. But how many know we want communities where all five of those ways are encouraged amongst the people? Yeah, you can give Jesus a clap today. Hur många vet att vi vill att vi ska ha samförsamlingar där alla fem är uppmanade? Det kan ge Jesus en applåd. Jesus simply said to his disciples, keep connected. Jesus sa till sina lärjungar, håll er kopplade. Remain in me. Förbli i mig. Abide in me. Var kvar i mig. And so I hope that some of those thoughts have been helpful for you in how that's going to work in your life. Och jag hoppas att några av de här tankarna har varit hjälpfulla för er och se hur det kan fungera i era liv. Everyone said amen? Och alla sa amen. All right, part two. Okej, nummer del två. Today I'm giving you two messages for the price of one. Idag så ger jag två budskap till priset av ett. All right. I know you're hungry people and you're greedy. You want all that you can get today. Jag vet att ni är hungriga människor och ni är giriga. Ni vill få allt som ni kan få idag. So, that's loving God. Så det är att älska Gud. That's connecting with God. Det är att koppla med Gud. Let's now talk about loving people. Låt oss nu tala om att älska människor. And could I suggest that loving God's a little easier than loving people? Och kan jag föreslå att det är lättare att älska Gud än att älska människor? Not you people, but the other people out there. Inte er alltså, men de människorna där utanför. I read a book by John Ortberg a few years ago, and I love the title. It says, "Everybody's normal until you get to know them." Jag gillar John Ortbergs bok. Han har en titel där som säger att alla är normala. Everybody's normal until you get to know them. Alla är normala ända tills du lär känna dem. Have you ever been shopping here, maybe in Sweden or your country, and there's a little section of things for sale, and it might just say as is. Och du har liksom en rea och du har olika ställen och det finns en hylla där allt är redo och det står som det är. In other words, if you buy this item, there's probably something wrong with it. Med andra ord, att om du köper den här prylen så är det troligtvis något fel med det. Something's missing. Någonting saknas. Something doesn't work properly. Någonting fungerar inte som det ska. Maybe the instruction manual has been lost. Instruktionsmanualen kanske är tappad. You buy this item at your own risk. Du köper det här på egen risk. You know, when you go into a relationship with people, it's the same way. När du går in i en relation med människor så är det på samma sätt. We're all a little bit dysfunctional. Vi är alla lite dysfunktionella. In fact, we should all have a little sign on our lapel that says, "Please be patient. God is not finished with me yet." Vi borde alla ha en skylt på som säger, "Ha tålamod. Gud är inte färdig med mig än." We are all a work in progress. Vi är alla ett arbete som pågår. And so as we connect with God and now endeavor to love people, this is an area fraught with danger. Och när vi nu älskar Gud och vi ger oss ut och börjar älska människor så går vi in på ett farligt område. I mean, have you ever read the book of Genesis? Har du någonsin läst första Mosebok? I mean, the book of Genesis, how many of the first family didn't do too well? Hur många vet i första Moseboken att den första familjen inte lyckades så bra? I mean, two brothers, Cain got angry. Cain killed his brother. Två bröder, Cain blev arg och han dödade sin bror. And then there's Noah. He's the most righteous man on earth and he gets drunk. Och Noah, han är den mest rättfärdiga människan på jorden och han blir full. And then there's Lot. Och sen är det Lot. Lot offers his virgin daughters to some men attacking the home. Och han erbjuder sina döttrar till män som attackerar hans hem. Later on those daughters get their father pregnant. They get their father drunk and they get pregnant from their father. Och senare så får de sin far och blir full och så blir de gravida genom honom. Abraham, Isaac and Jacob play favoritism with their children. Abraham, Isaac och Jakob, de spelar favorit med sina barn. Reuben sleeps with his father's concubine. Reuben sover med sin fars konkubin. And Judah sleeps with a prostitute who ends up being his daughter-in-law. Och Judah, han sover med sin med en kvinna som blir hans sons fru. Don't look at me so shocked. That's all in the Bible. Så titta inte på mig så chockad. Det finns allt i Bibeln. And you know what? These are the good people. Och vet ni vad? Det här är de bra människorna.
This is the godly line. Det här är den gudaktiga linjen. I mean, it reads like a script from Days of Our Lives. Det är som en såpa. I mean, these people need a therapist. Så de här behöver en terapi. Some of you are feeling better about your family already. Några av er känner att familjen redan känns bättre. Some of you are going, we're doing pretty good. Ja, vi gör det ganska bra, känner ni. But we're doing right. Vi har det helt okej. And so, how are we going to relate with one another? Så hur ska vi relatera till varandra? How are we going to get along with people that have issues in their life like we do? Hur ska vi kunna leva med människor som har problem i sina liv på samma sätt som vi har? And so in the second part of our session, I want to look at some lessons we can learn from Jesus about how to get along with pretty much anybody. Och så vi vill bara på den här andra sektionen se några lektioner från Jesus om hur vi kan komma överens med vem som helst. And we're going to just look at Jesus' life and say, how did Jesus relate to people? Vi ska se på Jesu liv och vi ska kolla hur Jesus relaterade till människor. And what can we learn from him? Vad kan vi lära oss från honom? To help us in our life today. För att hjälpa oss med våra liv idag. Number one. Nummer ett. The first thing is to learn to accept people. Det första är att lära att acceptera människor. Just as they are. Precis som de är. You know, if you're honest, we all probably have a bit of a rating scale when we meet people in our life. Om du är ärlig så har vi antagligen en skala som vi graderar människor som vi möter på. Some people we may see as a 10, some of them maybe as a 1. En del människor kanske vi ser som en 10 och några som en 1. And we treat people based on the rating we give them. Och vi behandlar människor beroende på vilket betyg vi ger dem. If you're walking along and you see someone who you think is a 10, om vi går och du ser någon som du tänker är en 10, you will treat them like a 10. Så kommer du behandla dem som hey, en 10. Hey, how you doing? Hey, hur är läget? Good to see you today. Roligt att se dig idag. Now, if you see someone else a little later who's a 4, om du ser någon lite senare som är en 4, you go, hey, how you doing? Så säger du, hey, hur är läget? Or maybe you see someone who's a minus 2. Eller så ser du någon som är en minus 2. You walk the other way. Då går du åt andra hållet. We all treat people based on the value we put on them. Vi behandlar alltid människor i enlighet med det värde som vi sätter på dem. Did you know that Jesus? Visste du att Jesus put a 10, satte en 10 on everyone. På alla. Jesus put a 10 on everybody. Jesus satte en 10 på alla. One day there was a leper going, Jesus! En dag så kom den spetälskan och sa, Jesus! And the disciples. Och lärjungarna. The anointed men of God. De smorda Guds männen. Said, be quiet. De sa, var tyst. We've got ministry to do. Vi har tjänst att göra. See, they didn't put a 10 on the leper. De satte inte en 10 på den spetälskan. Jesus said, let that leper come to me. Men Jesus sa till den spetälskan, kom till mig. Another day there's children running up to Jesus. Och vid ett annat tillfälle så är det barn som springer upp till Jesus. And the disciples says, get those kids out of here. Och lärjungarna säger, få bort barnen härifrån. And Jesus rebuked them. Och Jesus näpste dem. See, Jesus puts a 10 on children. Därför att Jesus han sätter en 10 på barn. I can tell our children's workers aren't in the building right now. Jag kan säga att barnarbetarna inte är i kyrkan här idag. I would have had a big amen right there. Då hade jag fått ett stort amen just där. Jesus treated everyone as a 10. Jesus behandlade alla som en 10. One day he's walking down the street. Och en dag så går han ner för gatan. And he sees a man named Zacchaeus. Och han ser en man som heter Zacchaeus. And he goes, Zacchaeus, let's do lunch today. Han säger, Zacchaeus, låt oss ha lunch idag. And you could hear the whispers in the crowd. Och du kunde höra viskningarna började bland publiken. Doesn't Jesus know who Zacchaeus is? Frågar, vet inte Jesus vem Zacchaeus är? He's a tax collector. Han är en skatteindrivare. He's a traitor to the Jewish people. Han förråder det judiska folket. He's dishonest. Han är oärlig. He's ripped people off. Han stjäl från människor. And Jesus is having lunch with Zacchaeus. Och Jesus han har lunch med Zacchaeus. And you know the story. Och du känner till berättelsen. As they're having lunch together. När de har lunch tillsammans. Zacchaeus stands up. Så står Zacchaeus upp. And he says, today. Han säger, idag. I'm giving half of my goods to the poor. Så ger jag hälften av det jag äger till de fattiga. And anyone I've stolen from, I'm going to repay multiple times. Och de som jag har stulit någonting från ska jag återbetala flera gånger. And Jesus says, today salvation has come to this house. Och Jesus säger att idag så har frälsningen kommit till detta hus. Question. Fråga. Did Zacchaeus change and then Jesus had lunch with him?
Förändrade sig Zacchaeus först och sen kom Jesus och hade lunch med honom. How many know Jesus had lunch with him, accepted him as he was, and that led to change in Zacchaeus' life? Hur många vet att Jesus hade lunch med Zacchaeus och accepterade honom som han var, och sen kom förändringen i Zacchaeus liv? The Pharisees, in contrast, fariseerna på andra sidan, their attitude to people was, when you get your life together, then you could come and hang with us. Att när du får ordning på ditt liv, då kan du komma och hänga med oss. Jesus' attitude was, come as you are and let my love change you. Jesus attityd var, kom som du är och låt min kärlek förvandla dig. May our churches become places where we say, come as you are. Må våra församlingar bli platser där vi säger, kom som du är. And allow the love of Jesus to change you. Och tillåt Jesus kärlek att förvandla dig. Amen. Yeah. Amen. A few years ago, after one of our church meetings, I went to our visitors area. Och för några år sedan efter församlingsmötet gick jag till besökarnas område. And there was a young man there. Och det fanns en ung man där. And his opening line was. Och hans första replik var. I used to be a Muslim, now I'm an atheist, but I enjoyed your talk this morning. Jag var muslim, nu är jag ateist, men jag tyckte om det du sa på den här morgonen. I don't know if he was trying to shock me. Jag vet inte om han försökte chocka mig. I shook his hand. Jag tog hans hand. I said, great to have you here. Jag sa, roligt att ha dig här. Muslims and atheists are welcome at City Life Church. Muslimer och ateister är välkomna till City Life Church. He kind of smiled. Ni ler. Anyway, about 6 weeks later. 6 veckor senare. I was walking in the foyer again. Så gick jag ut i entrén igen. And there he was. Och där var han. Big smile on his face. Ett stort leende på ansiktet. I said, you're here again. Jag sa, du är här igen. He goes, yes. Han sa, ja. I'm a Christian now. Jag är kristen nu. Praise God. I shook his hand and said, that's great. Christians are welcome at City Life Church. Jag sa, det är fantastiskt. Kristna är välkomna till City Life Church. Jesus knew what it was to accept people. Jesus visste hur man accepterar människor. Just as they were. Precis som de är. With all their issues. Med alla sina problem. All their hang-ups. Och allt det som de hakar upp sig på. Not approving of them, but accepting them as they were. Det är inte ett godkännande av dem, men det är ett accepterande av dem som de är. What would it look like for you just to change the value of the people in your world? Hur skulle det se ut för dig om du ändrade värdet som du sätter på människor i din värld? To start treating every person as a 10. Att börja behandla varje människa som en 10. What a difference that could make in our relationships. Vilken förändring det skulle innebära för våra relationer. Number two. Nummer två. Second thing we learn from Jesus in relating to people is to learn to listen. Det andra som vi lär oss från Jesus är att hur man relaterar till människor är att lära sig att lyssna. Jesus had so much to say, but he regularly asked questions. Jesus hade väldigt mycket att säga, men han frågade ofta frågor. Who do you think that I am? Vem tror ni att jag är? What would you like me to do for you? Vad skulle du vilja att jag gör för dig? One way to grow in your relationship with people is to learn to ask questions. Ett sätt att växa i relationen till människor är att lära sig att ställa and frågor. And to listen to them. Och sen att lyssna på dem. To be attentive to them. Att vara uppmärksam på dem. One of the amazing things about our God, he's attentive to us. En förundransvärd sak med Gud är att han är uppmärksam mot oss. The priestly blessing is, may the Lord bless you and keep you. May the Lord cause his face to shine upon you and give you peace. Välsignelsen säger att låt Herrens ansikte lysa över dig och må han ge dig frid. That phrase, make your face to shine, literally means, may the Lord turn towards you and may he smile at you. Den här frasen att må hans ansikte lysa mot dig betyder att må han vrida sitt ansikte mot dig och må han le mot dig. God pays attention to us. Gud är uppmärksam mot oss. Jesus even said the Father knows the numbers of hairs on your head. Bibeln säger till och med att Fadern känner och vet hur många hårstrån du har på huvudet. For some of us that's an easier task than others. För några av oss är det en lättare uppgift än för andra. That is not an affirmation of God's mathematical ability. Det är inte ett bevis på Guds matematiska förmåga. It's an affirmation that God pays attention to the very details of our life. Det är ett bevis på att Gud bryr sig om detaljerna i våra liv. And listening to people, paying attention to them is a great way to add value to their life. Att lyssna på människor och vara uppmärksam på dem är ett fantastiskt sätt att värdera deras liv. James, the brother of Jesus, actually said that we should, in James 1, 19 to 20, be quick to hear, slow to speak, and slow to become angry. Jakob 1 och 19 till 20 säger att vi ska vara snabba, vi ska vara
tysta, vi ska vara snabba att lyssna och vi ska vara långsamma till vreda. We're probably naturally the opposite. We are quick to speak and slow to listen. Vi är normalt sett motsatta. Vi är snabba att tala och långsamma att lyssna. Someone once said that we've been given two ears and one mouth, so we should listen twice as much as we speak. Någon har sagt att vi har fått två öron och en mun så att vi ska lyssna dubbelt så mycket som vi talar. Imagine if we just had one ear and two mouths. Föreställ dig att vi har bara ett öra och två munnar. We could sing a duet with ourselves. Vi kan sjunga duett med oss själva. No, one mouth. Nej, en mun. And two ears. Och två öron. Just learning to listen. Bara att lära sig lyssna. I am learning to become a good listener. Jag lär mig att bli en bra lyssnare. My family will tell you that I'm not the best. Min familj kan berätta att jag inte är den bästa. Because when I ask a question, för när jag ställer en fråga, often when someone's giving their answer, I'm thinking of my next question. Så när de ger sitt svar så tänker jag på nästa fråga. Or I think of an idea and I interrupt them and tell them what I want to tell them. Eller så tänker jag på en idé och så avbryter jag dem och säger vad jag tänker. It's a real discipline. Det är verkligen disciplin. To ask someone a question. Att ställa en fråga. And then to give them your full attention. Och sen ge dem din fulla uppmärksamhet. When people feel listened to, they feel loved. När människor känner att någon lyssnar så känner de sig älskade. Jesus had so much to say, but he was a great listener. Jesus hade väldigt mycket att säga, men han var en fantastisk lyssnare. Another thing building on this, number three, is to learn to be empathetic with people. En annan sak som bygger på det här är att lära sig att vara empatisk mot människor. Listening is listening to the words. Empathy is listening to the heart or the emotion behind the words. Att lyssna, det är att lyssna på orden. Att vara empatisk, det är att lyssna på hjärtat och det är bakom orden. It's putting yourself in the other person's shoes and seeing life from their perspective. Det är att sätta sig i den andra människans skor och se livet från deras perspektiv. One day Jesus was down by a well near Samaria. In John 4, this is recorded. Och en gång så var Jesus nere vid en brunn i Johannes 4. And there's a woman there by the well. Och det finns en kvinna där vid brunnen. And Jesus starts talking to her. Och Jesus börjar tala med henne. It turns out she's a very broken woman. Och det visar sig att hon är en väldigt bruten människa. She's been married 5 times. Hon har varit gift 5 gånger. And all 5 marriages have ended in divorce. Och alla 5 äktenskap har slutat med skilsmässa. She's now living with another man. Hon lever nu med en annan man. He's a very broken woman. Och hon är en väldigt bruten kvinna. You can't imagine the trauma of 5 failed marriages. Du kan inte förstå traumat av att ha 5 misslyckade äktenskap. And yet Jesus looks through the surface of her situation. Och Jesus ser förbi ytan av hennes situation. And he sees here's a woman who still hasn't found what she's looking for. Och han ser en kvinna som fortfarande inte har funnit vad hon letar efter. He's a woman who's thirsty for something beyond what any human relationship can provide. Hon är en kvinna som är törstig efter något som går bortom vad en mänsklig relation kan ge. And Jesus, instead of judging her, he sees her heart. He sees her first and he speaks into that deep need in her life. Och istället för att döma henne så ser Jesus in i hennes liv, in i hennes hjärta, och han talar liv in i hennes liv. It's so easy for us to judge people from what we see on the outside. Det är så lätt för oss att döma människor från vad vi ser på utsidan. What we know about them. Och vad vi vet om dem. Without seeing what's happening on the inside. Utan att se vad som händer på insidan. Learn to listen. Lär dig att lyssna. Learn to be empathetic. Lär dig att vara empatisk. A story is told of a businessman on a train in New York. Det finns en berättelse om en affärsman på ett tåg i New York. And he sits on the train with his newspaper. Och han sitter på tåget med nyhetstidningen. It's fairly full of people. Och det är ganska fullt med människor. They're going to work. De är på väg till arbetet. Suddenly this man gets on the train and sits next to him. Och så kommer en man på tåget och sätter bredvid down, och sätter sig. Kind of lowers his head. Och sänker huvudet. And he has a couple of children. Och han har några barn. And they're running all around the carriage. Och de springer runt i hela vagnen. They are playing chasey tag. Och de leker tagare. They are kind of yelling. De ropar. And they're disturbing the peace in the train. Och de förstör friden i på tåget. And everyone's kind of looking. Och alla tittar. And this businessman's going, what kind of a parent is this? Och affärsmannen tänker, vad är förälder är det här? The man's got his eyes closed. Han har ögonen stängda. He's ignoring his children. Han ignorerar sina barn. And the businessman said, I started to get angry. Och affärsmannen sa, jag börjar bli arg. Started to get annoyed. Jag började bli irriterad. Eventually go, hey! Och så säger han, hey! Your children! Dina barn! They're making a mess of this carriage. De förstör här i vagnen. Would you do something? Gör någonting! The man kind of woke up like out of a trance. Och mannen vaknar som upp ur en trans. He spoke softly. Han talade mjukt. He said, oh, I'm so sorry. Han sa, jag är så ledsen.
We've just come from the hospital. Vi har precis kommit från sjukhuset. Where their mother just died. Där deras mor dog. And I guess they don't know what to do, and I really don't know what to do. Och jag antar att de inte vet vad de ska göra, och jag vet inte vad jag ska göra. Oh. The businessman said. Affärsmannen sa. In an instant. På ett ögonblick. My perspective changed. Förändrades mitt perspektiv. Instead of judging this man, istället för att döma den här mannen, I felt deep compassion for this man. Så kände jag ett stort medlidande för and honom. And I said, I'm so sorry. Och jag är så ledsen. Your wife just died. Din fru dog precis. Is there anything I can do? Finns det någonting jag kan göra? Empathy, en medlidande, is to see the situation, är att se situationen from someone else's perspective. Att se situationen från någon annans perspektiv. Maybe there's people annoying you in your life right now. Och det finns säkert människor i ditt liv som irriterar dig. Who knows what their story is? Och vem vet vad deras berättelse är? Everyone has a story. Alla har en berättelse. Jesus taught us to listen. Jesus lärde oss att lyssna. But to look beneath the surface to see what's happening deep in the human heart. Och också se under ytan för att se vad som händer långt ner i människans hjärta. Number 4. Another lesson from Jesus for our relationships. En annan lärdom från Jesus när det gäller relationer. It is to learn to be authentic. Är att lära sig att vara autentisk. Jesus was very real. Jesus var väldigt äkta. He was honest about his emotional world. Han var verklig om sina känslor. We see Jesus rejoicing. Vi ser att Jesus gladde sig. We see Jesus weeping at Lazarus's death. Vi ser att Jesus grät när Lazarus hade dött. Jesus had the full range of human emotions. Han hade den fulla skalan av mänskliga känslor. Ledsamhet. Disappointment. Besvikelse. Anger. Ilska. And he learned to be real with those in his world. Och han lärde sig att vara äkta med dem i sin värld. We have an amazing story in Matthew 26. Vi har en fantastisk berättelse i Matteus 26. Jesus is in the Garden of Gethsemane. Jesus är i Getsemane trädgården. And he takes his 12 disciples. Och han tar sina 12 lärjungar. And then he takes his closest three, Peter, James and John. Och så tar han de närmaste tre, Petrus, Jakob och Johannes. And in verse 37 it says Jesus began to be sorrowful. Och i vers 37 så står det att Jesus började bli bedrövad. And deeply distressed or troubled. Och ängslan och ångest kom över honom. Look at Matthew 26 verse 38. Och titta i Matteus 26, 38. Then Jesus said to them. Och så sa han till dem. My soul is exceedingly sorrowful. Min själ är djupt bedrövad. One translation says, I'm feeling overwhelmed. En översättning säger att jag känner mig överväldigad. I'm crushed with grief. Jag är krossad med sorg. Even to death. Ända till döds. Would you stay here and watch with me? Stanna kvar här och vaka med mig. What an amazing verse. Vilken fantastisk vers. I would have thought that Jesus would have said this. Jag skulle ha trott att Jesus skulle säga så här. Guys, it's going to get a little tough. Killar, det kommer bli lite tungt. But guess what? Men gissa. I'm going to kick the devil's butt and I'll be out of here before you know it. Jag kommer slå ner Satan och jag kommer vara borta härifrån innan ni vet ordet av. Come on, Jesus. Kom igen, Jesus. Where's your faith? Vart är tron? Where's your spirit of victory? Vart är segerns ande? He's Jesus. Här är Jesus. Fully God. Han är fullt ut Gud. Fully human. Han är fullt ut människa. Saying to his three closest friends. Och han säger till sina tre närmaste vänner. I'm feeling overwhelmed. Jag känner mig överväldigad. I'm feeling crushed. Jag känner mig förkrossad. With grief. Av sorg. Would you pray with me? Kan ni be med mig? What a profound insight into Jesus' life. Vilket grundläggande insikt i Jesu liv. A few years ago I was having lunch with a pastor. För några år sedan så hade jag lunch med en pastor. And we catch up quite regularly. Och vi håller kontakten rätt ofta. He's a close friend. Han är en nära vän. We sat down at lunch. Och vi satt ner och åt lunch. I said, "How are you doing?" Och jag sa, "Hur är läget?" He goes, "Awesome." Han sa, "Det är fantastiskt." And he started telling me all the good things happening in his church and life. Och han började berätta om allt fantastiskt som hände i hans kyrkans liv. I said, "That's great." Och jag sa, "Det är fantastiskt." He goes, "How are you doing?" Och han frågade, "Hur är läget med dig?" And I thought for a minute. Och jag tänkte ett ögonblick. Will I say awesome? Ska jag säga fantastiskt? Or will I be honest? Eller ska jag vara ärlig? I decided to be honest. Jag bestämde mig för att vara ärlig. I said actually I'm doing a bit tough at the moment. Och jag sa det är faktiskt lite kämpigt just nu. Couple of things happening. Det är några saker som händer. I'm feeling a little bit down emotionally. Jag känner mig lite nere känslomässigt. Struggling with a couple of areas. Jag brottas på några områden. You know the whole conversation changed. Hela konversationen bara förändrades. See the level of openness. Ni förstår nivån av öppenhet. Determines the level of intimacy. Avgör nivån av intimitet. In any relationship. I varje relation. And you know when I was done sharing? Och när jag var klar med att berätta. He actually said to me. Så sa han faktiskt till mig. Actually I'm doing a little bit tough too. Jag har faktiskt också lite kämpigt. And then we had
a really good conversation. Och sen hade vi en riktigt bra konversation. Have you got anyone in your world you can be honest with? Har du någon i din värld som du kan vara ärlig med? Jesus didn't tell the crowd this. Jesus berättar inte det här för skarorna. He didn't even tell the 70 disciples this. Han berättar inte ens för de 70. Or even the 12. Eller ens de 12. These were his three closest friends. Det här var hans tre närmaste vänner. Have you got some safe people? Har du några säkra människor? Some people in your life that you can answer the question, how are you doing really? Som du kan svara den här frågan, hur mår du på riktigt? You know, there's a scripture in James where it says, confess your faults to one another and pray for each other that you may be healed. Det står i Jakobs brevet att vi ska bekänna våra synder för varandra och be så att vi kan bli botade. I think sometimes the way we live is, if you got a problem, don't tell anybody, fix it up by yourself and no one will ever know. Jag tror att ibland så lever vi på sättet att berätta inte om ditt problem med någon, utan fixa till det så vet ingen någonsin om det. Jesus is modeling us a community where we're able to take our masks off, we're able to be real with each other. This is what makes great relationships. Jesus, han visar för oss hur vi kan ta bort maskerna i vår gemenskap, och det här är ett fantastiskt sätt att leva i kyrkan. Learn to be authentic and real. Lär dig att vara äkta och verklig. A couple more? Några till? Three people want a couple more? Tre människor vill ha några till. I can feel the stomach rumbling. I know lunch is coming. Jag kan höra hur magen knorrar. Lunchen är på väg. Just a couple more. Number five is to learn to forgive. Nummer fem, det är att lära sig att förlåta. It's inevitable in any relationship there'll be conflict and anger. Det är oundvikligt i varje relation att det är konflikter och ilska. Jesus modeled forgiveness. Men Jesus, han visar på förlåtelse. On the cross. På korset. Without them even apologizing. Utan att de ens ber om ursäkt. Jesus said to about those soldiers, he says, Father, forgive them, for they don't realize what they're doing. Så säger han om soldaterna, Fader, förlåt dem, för de vet inte vad de gör. Forgiveness is giving up the right to revenge, to pay back, to return evil for evil. Att förlåta, det är att ge upp rätten, att hämnas, att ge tillbaka, att ge igen ont för ont. In all of our relationships, we'll have conflicts, and what we do then is so important. I alla våra relationer så kommer vi ha konflikter, och vad vi gör då, det är så viktigt. We have to value being reconciled above being right. Vi måste värdera att bli försonade mer än att ha rätt. See, the issues are important, but the relationship is even more important. Grejen är att frågan är viktig, men relationen är ännu viktigare. So learning to forgive. Så att lära sig att förlåta. Learning to apologize. Lära sig att be om ursäkt. And resolve our conflicts. Och lösa våra konflikter. Is so important. Det är oerhört viktigt. Two more. Number six. Två till. Nummer sex. Is to learn to confront lovingly. Är att lära sig att konfrontera i kärlek. All of us have blind spots. Vi har alla blinda fläckar. All of us have issues in our life that we don't fully see. Vi har alla områden i våra liv som vi inte ser helt ut. Jesus was really good at confronting people with love. Jesus var verkligen duktig på att konfrontera människor i kärlek. At times he would challenge the disciples about their attitude. Ibland så utmanade han lärjungarna angående deras attityd. At times he would challenge the crowd. Ibland så utmanade han skarorna. It's good to accept people, but there's times where we need to confront each other in love. Det är bra att acceptera människor, men ibland måste vi konfrontera dem i kärlek. The apostle Paul picks up this up in Ephesians 4:15. Och aposteln Paulus säger det i Efesierbrevet 4:15. He says, learn to speak the truth in love. Han säger, lär er att tala sanning i kärlek. I've found some people are so loving they don't speak the truth. Jag har funnit att en del människor är så kärleksfulla att de inte talar sanningen. And other people are very truthful but they're not loving in the way they deliver it. Men och andra människor, de är väldigt sanningsenliga, men de är inte kärleksfulla på sättet de ger det. We need to in our relationships speak the truth in a loving manner. Utan i våra relationer så behöver vi tala sanning på ett kärleksfullt sätt. A funny story. En rolig berättelse. A few years ago we had a visiting speaker to our church. För några år sedan så hade vi en besökande talare. He was kyrka. From Africa and his name was Elijah Maswanganyi. Och han var från Afrika, hans namn var Elijah Maswanganyi. And I was just a young leader. Och jag var bara en ung ledare. And my job in those days was to pick the speakers up from the airport. Och min uppgift var att ta emot talarna på flygplatsen. Anyway, so he preached on the weekend, and on Monday I'm driving him to the airport. Och han talade på helgen, och sen på måndag så körde jag honom till flygplatsen. About a 1-hour drive. Ungefär en timmes körning. And on the way to the airport he started encouraging me. Och på väg till flygplatsen så började han uppmuntra mig. He says, Mark, you're a good young man. Han sa, Mark, du är en god ung man. You're a good leader. Du är en bra ledare. You've got great potential. Du har god potential. And then he said,
Och så sa han, there's a couple of things you need to work on. Det finns några saker som du behöver jobba på. Number one, nummer ett, you need to smile more. Du behöver le mer. He says you're very tall. Han sa, du är väldigt lång. And because you're tall, that's very intimidating. Och därför att du är lång så kan det vara upplevas skrämmande. Smile warms people to you. Och när du ler så värms människor. And then he shared a few other things that we don't have time to talk about today. Och så delade han några andra saker som vi inte har tid att prata om idag. Look at you. Titta på er. Look at you. Titta på er. Anyway, I dropped him at the airport. Hur som helst, jag lämnade honom på flygplatsen. Fairly quickly. Ganska snabbt. And I started the long drive home. Och jag började den långa körningen hem. I was upset. Och jag var upprörd. Smile. Le. I'm smiling on the inside. Jag ler på insidan. I was annoyed. Jag var irriterad. But you know, as the next few days went on, men under de kommande dagarna, I realized he was right. Så insåg jag att han hade rätt. So I started smiling. Jag började le. I drive down the road. Jag körde ner för vägen. I get into elevator. Jag gick in i en hiss. In fact, a few years ago, I was preaching at a church in Adelaide, and a lady came up and said, "You're the smiling preacher." För några år sedan så predikade jag i Adelaide, och en kvinna kom fram till mig och sa, "Du är den leende predikanten." I thought, "Elijah, where are you now?" Så Elijah, vart är du nu? I was thankful for a man. Jag var tacksam för en man who had the courage, som hade modet, to confront me with love. Att konfrontera mig i kärlek. To speak some truth into my life. Att tala lite sanningen i mitt liv. To be a mirror for me. Att vara en spegel för mig. To help me grow. För att hjälpa mig att växa. My theory is we all have weaknesses. Min teori är att vi alla har svagheter. The sooner we find out about our weaknesses, the sooner we can fix them and we can grow. Ju snarare vi upptäcker våra svagheter, desto snabbare kan vi fixa dem och växa. And so if my zip is down this morning, don't laugh at me, tell me. Så om min julf är nere på morgonen, skratta inte åt mig utan säg till mig. It's all right, I checked before I got up here. Det är lugnt, jag kollade innan jag gick upp hit. Again, if you tell me my zip is down and I punch you, och andra sidan, om du säger att min hjälp är ner och jag slår dig, say, don't you criticize me, så säger jag, du ska inte kritisera mig. How many know you'll think twice before giving me feedback again? Hur många tänker att ni kommer att tänka två gånger innan ni ger feedback igen? We need relationships where we learn to speak the truth to each other in a loving manner. Vi behöver en församling där vi lär oss att tala sanning på ett kärleksfullt sätt. Amen. Amen. One final point. En sista punkt. Learn to encourage. Lär er att uppmuntra. Jesus was a great encourager. Jesus var en stor uppmuntrare. He drew out the best in people. Han plockade fram det bästa ur människor. See, we tend to see people the way they are. Vi tenderar att se människor som de är. And the way they used to be. Och på sättet som de var. Oh, there's Mary. Och där är Maria. She used to be. Hon brukade vara så här. Jesus sees us the way we are. Jesus ser oss på sättet som vi är. And he sees what we can become. Och han ser vad vi kan bli. He meets Simon. Han möter Simon. He says, Simon, you're Simon. Han säger, Simon, du är Simon. Which means shaky reed. Vilket betyder vinglig växt. Unstable, up and down, yo-yo person. Du är en ostabil, en upp och ner yo-yo person. That's who you are. That's who you are. Det är den du är. But you're going to become Peter. Men du ska bli Petrus. You're going to become a rock. Du kommer att bli en klippa. Someone I can build my church on. Någon som jag kan bygga min församling på. We need to learn to see the good in people. Vi behöver lära oss att se det goda i människor. To encourage them. Att uppmuntra dem. How many like to work for a boss who only speaks to you when you do something wrong? Hur många av er tycker om att arbeta för en chef som bara säger till er när ni gör fel? Some people call them seagull managers. En del av dem kallar er för fiskmåsechefer. You don't see them at all. Du ser dem inte. And then they fly in, flap, dump on you and then fly out. Då så kommer de in, flyger, släpper bomb på er och flyger iväg. Not very pleasant. Det är inte väldigt trevligt. Learn to encourage. Lär er att uppmuntra. Learn to lift up. Lär er att lyfta upp. Even in the book of Acts. I Apostlagärningarna. Jesus appears to Paul three different times and says, Paul, be encouraged. Så kommer han till Paulus och säger tre gånger, Paulus, var uppmuntrad. I've got many people in this city. Jag har mycket folk i den här stan. Jesus is an encourager. Jesus är en uppmuntrare. The book of Hebrews says, consider ways to stir one another up to good and good, to love and good works. Hebreerbrevet säger att låt oss tänka på sätt som vi kan
få kärlek och goda gärningar att växa. Not forsaking the assembling of ourselves together. Och inte överge församlingarna tillsammans. But encouraging one another. Utan uppmuntra varandra. As we see. Som vi ser. The day approaching. När vi ser dagen komma. You know, I often sit at funerals. Jag sitter ofta på begravningar. And I listen to all the tributes about people. Och jag lyssnar på talen om människor. And I wonder, did the person know all those good things while they were alive? Och jag funderar på, visste den här personen om alla de här bra sakerna medan han levde? Don't wait for someone's funeral to tell them how much you think of them. Vänta inte till någons begravning med att berätta vad du tycker om dem. Write them a card. Skriv ett kort. Say, I think you're an amazing person. Säg, jag tycker du är en fantastisk människa. You know, Jesus was just getting baptized. Jesus, han hade precis blivit döpt. He hasn't preached a sermon. Han har inte predikat. Hasn't healed anybody. Han har inte helat. Hasn't cast out a demon. Han har inte kastat ut någon demon. And the Father bursts out of heaven. Och Fadern bara kommer ur himlen. Said, that's my boy. Och säger, det där är min pojke. I'm really pleased with him. Jag är verkligen nöjd med honom. We have a Father who's a great encourager. Vi har en far som är en fantastisk uppmuntrare. May that flow into all of our relationships. Och må det flöda i varje relation. See the good. Se det goda. Speak to it. Tala det. Lift it up. Och lyft upp det. In Jesus' name. I Jesu namn. So, in conclusion. Så för att sammanfatta. It was a big meal this session. Det var ett stort målmat den här sessionen. Hope I didn't give you spiritual indigestion. Jag hoppas att ni inte har fått andligt magont. Loving God. Att älska Gud. Connecting with God. Att koppla med Gud. Abiding in him. Att förbli i honom. Learning to love people in our world. Och lära sig att älska människor i våran värld. I wonder if there's one of these areas that the Holy Spirit just spoke to you about. Och jag undrar om det finns något av de här områdena som den helige ande talade till dig om. Is it learning to accept people just as they are? Är det att lära att acceptera människor precis som de är? Is that what God spoke to you about today? Är det det som Gud har talat till dig om idag? Is it learning to be real and authentic with people? Är det att lära sig vara äkta och autentisk med människor? Is it listening and being more empathetic? Är det att lyssna och vara mer empatisk? Maybe there's someone today God's challenging you to forgive, to release the anger you have towards them. Gud kanske utmanar någon av er att förlåta för att släppa bort, få bort ilskan som du har mot någon. Maybe it's learning to confront a little bit more lovingly. Eller kanske förmågan att konfrontera på ett mer kärleksfullt sätt. Or maybe there's just a bunch of people in your world you need to go from here and just encourage them. Eller så bara är det några av er som du behöver gå härifrån och bara uppmuntra människor. Let them know what you really think about. Och du behöver låta dem veta vad du verkligen life tänker om dem. Is about loving God. Livet handlar om att älska Gud. Loving people. Att älska människor. And I pray that today's teaching will help you to do those simple things a little bit more effectively. Och jag ber att dagens predikan ska hjälpa er att göra de sakerna lite mer effektivt. Let me pray for you today. Låt mig be för er idag. Father. Fader. Thank you for loving us. Tack för att du älskar oss. So much. Så mycket. You sent Jesus to die for us. Att du sände Jesus att dö för oss. We want to connect with you. Vi vill koppla samman med we dig. We want to be close to you. Vi vill vara nära dig. We want to abide in you. Vi vill förbli i dig. Help us to do that more regularly. Hjälp oss att göra det mer regelbundet. And you've called us to love people. Och du har kallat oss att älska människor. Jesus, you modeled for us what it means to love all kinds of people. Jesus, du var ett föredöme för oss om hur det var att älska andra människor. So I pray for my brothers and sisters today. Så jag ber för mina bröder och systrar idag. As they look at their family, när de ser på sina familjer, their friends, sina vänner, their small group, sina små grupper, their church, sin församling, their neighbors, deras grannar, their work associates, deras arbetskollegor. Fill us with your love, Jesus. Fyll oss med din kärlek, Jesus. And may your love overflow to those around about us. Och må din kärlek flöda över till dem som är runt omkring oss. We know that the world will see that with where your followers by the way we treat other people. Och världen kommer att se att vi är dina efterföljare på det sätt som vi behandlar människor. Fill us with your grace. Fyll oss med din nåd. Fill us with your love today. Fyll oss med din kärlek idag. And we'll be sure to give you all the praise. Och vi ska ge dig all ära. All the glory. All in Jesus' name. I Jesu namn. Come on, give Jesus a big clap this morning. Låt oss ge Jesus en stor applåd. Thank you, Lord. Tack, Herre. Thank you, Lord. Tack, Herre. Amen. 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 Praise God. Praise really, Herren. Really enjoyed sharing with you today. Jag verkligen tyckte om att dela med er idag. And pray that God will
really apply some of those things to your heart today. Jag ber att Gud verkligen ska röra vid era hjärtan. I have a slide just coming up now with a little bit of our resources here. If we could just put that up. There are a couple of books in Swedish that have been translated. Also, there's a slide coming up in just a moment with our church website. I also have a blog. And I have a number of books that I've written in English that are also available as e-books. So that slide will come up and you can have a little look at those details as we're finishing today. So if any of those resources can be a help to you, then check them out. Det kommer en slide här med lite resources. I went along. I forgot all about you, Samuel. You did. Ja, det kommer upp på skärmen här, hemsida och olika böcker. Han har några böcker, ett par böcker som blivit översatta till svenska som du kan köpa och så innan du går härifrån idag. God bless you. Gud välsigne dig. Fantastiskt bra. Fantastiskt bra. Jag ser Pastor Mark en stor applåd för det här. Underbart. Jag kan bara ställa oss upp någon minut här i avslutningen av den här stunden. Du vet alltid en sak när pastor Mark Connor undervisar. Det du får är genomtänkt, det är genombett, det är välbalanserat, det är djupt bibliskt och det är betjänande och till hjälp för dig i ditt vardagsliv. Och jag kände bara när ordet gick ut här och pastor Mark talade, hur betjänande det här var för så många. Det här med att koppla med Gud på olika sätt. Du kanske är här och du har känt att därför att jag är som jag är och har den uppsättning, gåvor och den personlighet jag har och inte kanske är som alla andra, så är jag lite utanför och lite mindre värd. Det är inte sant. Å andra sidan så ger inte dina gåvor och din personlighet dig rätt att peka finger åt någon annan och säga att du måste vara som jag. Och är du inte det, så är det ett problem här. Det står i Efesierbrevet 3 att tillsammans med alla de heliga ska vi se höjden och längden och bredden och djupet. Tillsammans med alla de heliga så fullkomnas vi och kompletteras vi. Så bara ta emot dig från himlen. Tacka Gud för den du är, de gåvor du har, sättet du möter Gud på. Men tacka honom också att han breddar dig, precis som du hörde. Så att du växer i din relation med Gud. Breddas, bli mer lik Jesus på nya områden. Amen. Vi är en kropp tillsammans, vi är olika lemmar, men vi har ett och samma blod, Jesu blod, som flyter igenom hela kroppen. Ska vi bara lyfta våra händer och tacka Gud för hans underbara nåd. Herre, vi tackar dig att lemmarna är många, men kroppen är en, Herre. Tack för varenda enskild gåva som du har givit till din kropp, till din församling. Och tack att vi allihopa kompletterar varandra. Herre, vi tackar dig för undervisningen idag. Vi prisar dig för nåden också. Att omsätta den i praktiken i våra liv. I hur vi relaterar till dig. Hur vi relaterar till andra människor. Bröder och systrar och hela vår omvärld. Och vi tackar dig att du hela tiden, dag för dag, tar oss vidare i processen. Att bli mer lika Kristus. Och tillsammans bygga ditt rike och bygga din kropp över hela den här världen. Vi prisar dig för detta, Herre, i Jesu mäktiga namn. Allt folket sa amen. Då ger vi Jesus en applåd och sjunger en lovsång till avslutning den här förmiddagen. Jag vill älska dig. Jag vill älska dig av hela mitt hjärta. Lär mig älska dig, Jesus. Jag vill älska dig av hela mitt hjärta. Lär mig älska dig här inför.
vad härligt. Så, nu kom det ljud. Jag vill bara påminna dig om, innan du går ut härifrån, att om 15 minuter så är du välkommen att höra mer om Livets Ords teologiska seminarium i biblioteket uppe på bakre läktaren här. Och det är även en informationsträff för Livets Ords kristna gymnasium, om det är den kategorin som kan passa där. Kanske ska börja gymnasiet i hösten eller har barn i den åldern. Så du är välkommen dit också. Och det är i sal U8 som du hittar. Om du följer den här korridoren alla längst bort här så kommer du finna vägen. Sen påminner jag också om återträffen för Livets Ords Bibelcenters tidigare elever klockan 14 i gymnastikhallen, så missa inte det. Tack att ni kom!